Tjenare hörni, jag tror de flesta av er har sett Clark-serien på Netflix och jag gjorde en egen version av Fånga en ängel av Tedda. Nu kör vi! Måste man dö för att veta på riktigt? Var det på låtsas för dig eller var det typ viktigt? Om jag trillar härifrån, säg, kommer du fånga mig då, babe? Var du min savior of planets eller var du bara en star? Var du den enda för mig eller mitt största misstag? Jag ska fånga